en TV. I'm going to work. Jag ska byta om till jobb. Spikar, skruvar, penna, tumstock, kniv. Det är det. Hey, jag kom på en sak, jag hämtade min cykel igår. Story, min Snapchat story på när jag hämtade min cykel som har varit borta i en månad sedan jag åkte till Roskilde. Hey, kör mig till Max. Hello, it's the Russian guy, but this time I don't drive, as you can see. And it's no lines. Johnson, framme på Max. Jag kom på att jag har gömt min cykel här för typ en månad sedan. Så vi ska gå och kolla om den är där. Max! Jag hoppas min cykel är kvar. Ah! Brännen är slut! Hej, den är kvar! Framme på arbetsplatsen, men jag ska åka igen till Varberg faktiskt. Försöker få hjälp, men det är ingen som hjälper alltså. Det är ingen här. Nice! Tack för hjälpen! Ha det! Hej! Falkenberg is next, arbetsplatsen. Sådär, ja. Finns ingenting bättre än att sluta ett jobb. Och kicka sig hemåt. Ätit? Ja. Duschat? Ja. Vi ska ju till skateparken. Kom ihåg, be a training. Jag hatar att gå till gym. Jag hatar att vara inne i gym. Look this sun. What up sun? Look that sun. What up sun? Fett roligt alltså. Vi hängde här typ varje dag. Alltså hela sommaren. Det är inte alltid det går som det ska. Jag flög upp med drönaren. Men så vill inte min GPS funka. Så den var på väg in mot skogen. Och den risken pallade jag inte med just idag. Men jag skjuter en jävla cool timelapse. Kolla där. Och så skjuter vi där. Jag tänkte bara dra till Napoli och kolla vad som händer där. Hallå Besvir! Vem är du? Ja, ingen speciell. Vem är du? Jag träffar två random kids som är helt galna. Nu ramlar jag! Okej, det där var sjuka ungar alltså. Filip! Nu ska jag vidare i alla fall. Bort från Filip. Här har vi lite Pokémon Hunters. Är det Hans? Har du slutat nu eller? Ja, jag sitter hemma och spelar lite lätt. Det är lätt. Ja, jag fast jag har slutat. De började banna folk idag. Jag får kolla på gubben. Ja, men jag har inte varit inne idag. Jag får kolla på den här. Alltså jag har inte gjort någonting med den. Jag har inte spelat på fem dagar. Jag vill se dina gubbar. Hans, du vet att jag var på 22 vi träffades, eller hur? Ja, nu då. Och 29. Nej, jag har inte spelat på typ fem dagar. Så folk börjar snacka om fusket. Och du bara tänkte jag hänger på. Ja. Men jag har fuskat på Pokémon, bara så ni vet. Seriöst, de... Filmar du hela tiden, eller?
Ja, men det är allt som kommer med. Grym. Speciellt ditt ansikte kanske kommer med. Klipper in i slutet. Bra, du snälla, lägg in på nästa bil. Ja. Alltså jag har inte plats på. Men alltså seriöst. Softbär får man. Softbär har jag fått flera gånger. Alltså. Alltså då blir du bara bärnad i 3 timmar. Men va? Ja. Men använder du GPS-fusket alltså? Jag testade alltså. Bara för att jag var ju i Times Square. Men hittar du ingen fet då? Kolla hur många bollar jag har. Jag bara gick och samlade bollar och så. Kolla här. Kom aldrig köpa Pokémon-bollar. Fattar ni? Tendo. Men hur många, för många? Fick du ingen fet Pokémon då? Lickitung. Jo, jag fick lite nya. Faktiskt. Fan, en Lickitung. Han står här borta vid trädet. Okej, helt plötsligt blir det Pokémon-hunt i Falkenberg. Det är inte helt dåligt. Vi testar lite. Ta Lickitung nu då. Du har 2 stycken för fan. Låt mig presentera Falkens bästa Pokémon-spelare, Rory Turay. Jag har inte den här gubben. Jag kommer få fett mycket. Hur många mycket CP hade den? 200. Kom igen nu. Jag fick 2. Är det bra under fog? Nej, jag har bara en. Får jag då? Jag fick den. Första? Nej, jag fick den inte. Se, det är det jag menar va? Det är det jag fan ska göra. Jag har aldrig fuskat på Pokémon. Största lögn, ja. Hallå, hallå. Hallå. Hallå, ja. Var fan kom ni ifrån? Vilka goa friends som kommer från. De cyklade från Malmö, sa de. Har ni spelat frisbee alltså? Men då cyklade jag förbi er innan. Ja, vi cyklade förbi dig om du skater. Ja. Hej då, hej då. Det räcker. Räcker med vlogg. Thank you.